det jag, du var... För helvete! Nej, Johan! Jag har lärt mig från... Ramrad! Johan! Min kran var på att dö, så jag kände... Jag ringer man... Ramrad! Då kör vi i sig ut. Nu är jag klar, nu är jag klar. Det här är Mattes mush. Okej, tja. Tja. Ja, Volle. Okej, tja. Nej. Nej, jag kan inte. Men, Vänta, det är inte Volle. Mattes mush. Det är... Ramrad. Fast det är inte riktigt... Ramrad. Nej, heter Ramrad. Ramrad. Jag har aldrig fattat det. Jag vet inte fan vad han heter, men fan... Bermickus då? Är det? Ja, det är Bermickus. Är det Bermickus? Yes! Nej, det är inte Bermickus. Snälla någon, det är hans pojkvän. Mattes mush. Nej, ge mig en ledtråd då. Först också. Det låter som... Mattes mush. Fanli. Det låter som rad, fast det är andra bokstäver. Ralli. Vad tänker du på? Mattes mush. Jag köpte den här. Jag ska bara säga en sak. Köp inte den här tröjan om ni har tänkt på det. Ska jag sätta på... Legitto. Jag ska visa er. Alltså, visa. Ramrad. Så om ni skulle kunna lämna en like på den här videon, så vi hur nära som helst. Om ni tycker den är bra. Glöm inte att prenumerera.